antingen du, Alma, eller Robin och bara se om det är ljud. För det var det jag hade problemet på GeForce Experience, jag fick inget ljud ut. Du får leta upp den. Nej, du är lat, Alma. Du hittar den. Ni ska bara se så att det är ljud. Nej, men jag har musik igång så... Där borde du ha hört. Audio. Channel stereo. Default. Oj, jag glömde trycka apply. Fast allting ska vara... Du hör musiken. Nej, men det är ju... Den, det är musiken jag vill ha fram. Varför vill inte detta? Nej, jag har vanlig musik igång. Vänta, add audio input. Nu då. Med Alma. Hörs du något nu? Hör du någon musik nu, Robin? Ja, det är hon på telefonen, men det är fortfarande musiken vi är ute efter. Alma, lägg ner! Okej, då ser vi om detta funkar då. Första sägs fortfarande ingen musik. Jag kan komma åt det. Ha, konstigt. Ja, det vet jag. Det är så det blir. Prova att göra så här då. Sätt ett default. Hör du musiken? Ja, nu är det en reaktion på en i alla fall. Jag hör musik. Nu hörs det. Ja,
Ja, det var när jag slog över på det andra headsetet. Då kom ljudet. Okej, nu hör jag mig själv också. Jag vet inte om det är från Discord eller från YouTube. Jo, det är från Discord. Men det du kan göra nu är bara muta ljudet. What the flying? Okay, that guy will call Ty Lopez. Nej, jag hörde bara i YouTube. Mutar jag YouTube så hör jag ingen musik än. Nej, men det är ju... YouTube, jag har ingen du ska musik muta. I Discord utan Nej, bara YouTube. Det är ju YouTube du ska muta. Annars har vi ju fördröjning när vi pratar. Seems to work. Jag har startat nu, Robin. Åh, det är dimma. Är det fick det? Vi det äntligen? Jo, det är det. Jo, det är dimma. Det är dimmäpen. Äntligen. Åh, kvaliteten blir mycket bättre med denna streamen. Mm-hmm. Tredje gången jag kör den. Bildkvaliteten i streamen är mycket bättre. För pratar du inte? Jag pratar, du har antagligen mutat mig ditt mongo. Du pratar inte mycket. Du har antagligen mutat Discord. Nej. Nu hör jag dig. Nej, det där var för att jag pratade i spelet. Jag pratade... Jag har mutat YouTube där. Nej, jag pratade i spelet, Robin. Det är därför du hörde mig. Okej. Jag har inte mutat Discord i alla fall. Måste du ha gjort? Så vad ska vi droppa? Ja, där eller? Okay. Som sagt, du har mutat mig på Discord. Jag vet inte hur du har gjort det. Jag har inte varit inne i Discord. Men jag får kunna kolla efter vi har... Vi är på ett säkert ställe. Ja, du vet att nu måste jag komma ihåg att trycka T hela tiden. Jag ska kolla på det. Det blir vi säkra. Men jag har inte varit inne med det här, kanske jag varit. Kommer då? Vi kommer få besök snart antagligen. Dimmappen är rätt cool. Gjort det rätt bra. Vi verkar vara ensamma här. Ja, det är en som landar lite längre bort.
ha en level 3 väst. Okej, det är så jättelångt från landskap. Nej, jag sa ju att det var folk som landade bredvid. Så jag går in och kollar Discord nu sen. Nej, jag har inte mutat dig. Mikrofon av. Nej. Nej, jag har inte mutat dig på Discord. Nej, nej, det är för att min mikrofon inte reagerar. Så, hörde man nu? Ja. Nu hör jag dig. Ja, det var OBS som hade fuckat med mitt... mina inställningar på Discord. Jaha. Det huset var där ingenting i där bak. Du har varit här inne, va? Jajamän. Jag tror vi har varit i alla hus nu. Det huset du har varit i, ja. Lämna lite skit där. Väldigt mycket. Nej, du lämnar bara en glock. En pistol? Ja, glocken. Ja, jag kan inte vara inne i det rummet. Ja, ah, vi är mitt innanför bombzonen. Sniper är nog inte så bra på när det är så här, va? Nej, tror inte det. Allt vi gör. Här är Elmo. Därför tänker vi inte bara på hästkrafter och prestanda. Varsågod. Men det var en kille som landade borta i de husen som är lite längre fram. Okay. Det är frågan om vi ska gå med det här. Varför har du två högelbössor? Det är ändå jag hittat. Men det är bra, jag har två laddade. Det är sån här, båda två är dubbeltypiga. Ja, det är bara två vet kategorier. Det tar tid. Ja, på tal om det. Stenen. Var beredd för han är bakom stenen. Han gick ut! Kuk, jag är down! Ta han då! Han är down.
Ja, du får gärna pressa mig snabbt. Innan hans teammate kommer. Hur fuck kunde jag inte träffa? Jag hade verkligen siktet mitt på honom. Ja. Ja, håll ögonen öppna nu för hans teammate. Vad fan hade han för jävla vapen egentligen? Ja, oh, jävlar, okej. Okay. Gå inte fram. Jag vet inte. Var kommer de ifrån? Jag vet inte, jag letar. Det måste vara från nord i alla fall. Nej. Då hade han ju träffat. Nej, jag ser han. Okej. Han är bakom sten här borta. Så, han är död. Åh, oh, nice. Då kan jag låta ta hans AK här. Jag ser om jag kan hitta någon 762 ammo, för jag är nästan out. Åh, tack god gud mer... vad heter det? Hjälp. Ja då, 762 on car. Han hade en fucking Tommy Gun på sig, du. Om du vill ha en Tommy Gun är här en. Nej, alltså jag tar caren så tar jag Tommy Gunnen. Du har inte hittat ett extended till... alltså, mag till SMG, va? Nej. Ja, han är bakom stenen där borta. Så tar du Karen. Var är du på väg, Robin? Vilken sten? Ja, där jag var. Jag är borta där du var nu. Jag kollade inte ens var du gick. Ja, han är här. Nu ser jag. Alltså du, de var ju loaded med... du har 45 kulor. Jag har fucking 404. Vad säger du om den, Robin? 404 kulor till Tommy. Det är rätt nice. Vi måste sticka. Okej, okay, jag blir sniperad. Fuck! Var fuck då ifrån? Han fick mig igen. Jag tror nordöst någonstans där. Jag är bakom stenen här, va? Jag vet att du är bakom stenen. Försök kolla dig gömd. Alltså, jag kan inte se någon här ens. Jag kastar granat mot mig. Jag tror det är från nordöst. Här var en till granat. Nej! Han knockar mig också med car! Vad fuck var han? Jo, han kommer från nord, nordöst. Jag tittar dit hela tiden, men jag såg fan ingen där. Crap. Två stycken till mig då. Min def kom inte med i den här. Åh, jävlar, okej. Okay. Gå inte fram. Jag vet inte. Då kommer de ifrån. Jag vet inte, jag letar. Det måste vara från nord i alla fall. Nej. Då hade han ju träffat... nej, jag ser han. Okej. Okay. Han är bakom en sten här borta. Så, han är död. Åh, oh, nej. Men Akan, gäller det verkligen att vara lugn i skotten? Ja, oh, annars är de jävligt spridda. Mm. Att du kunde se så bra att du inte genom... fått kläder på dig nu, Elmo. Jag har så
Ja, men stäng av ljudet på YouTube då. Då ska väl vara en sån mute-knapp någonstans då. That hit. Wow, första gången vi får en annan tur. Det här gillar jag med. Stanbar. Vi kan ju köra. Det kör man ju typ aldrig. Oj, vad många som droppar. Ja, där är fler som droppar då. Som är på väg till samma ställe. Och ska vi vända eller? Vad ska vi då? Eller va? Nej, kanske inte. Jo. Jag sticker till husen som är här. Precis utanför. Ja, jag med. Det är rätt många, 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken här borta. Här är det dock ingen. En sväng. Över. Så du hej till mig? Nej, jag sa nej. Ja. Inte ett enda vapen i detta huset, Robin. Här ligger någon pistol och så. Här har vi en ump till det här nu då. Jag ska checka detta huset så länge. Oj, en M6 och en A4 och en ump till. Nej, jag har inte hittat mer än en pistol än så länge och det är ingen bra pistol, det är 1911. Okej, kom till det här huset så har du både en M6. Lugn och fin, jag ska bara checka färdigt huset. Jag behöver liksom ammo till pistolen också. Ja, då är level 2 pack. Och checka tornet här. Nej, ingenting. Du ser inte det här huset, det ligger de inte i. Det huset, ja. På övervåningen. Garderoben. Till dem.
Oj, vad långt vi har. Vi måste hitta ett fordon. Ja. Det hjälpte inte att bli pissnödig nu heller. Nej. Du kan kissa i byxan. Nej, jag är inte pissnödig. Det är lugnt. Nej, Alma alltså. Inte du. Hon bara pissa, pissa, pissa. Det kan jag göra så länge du torkar upp det. Alltså. Där står en dacha. Grint. Då lotar vi detta stället, sen sticker vi. Yes. Fast det är en låda, men ändå. Va? Det är en låda. Kände för det. Nej. Det är en level 2 in i det lilla rummet. Okay. Jag tror någon har varit här från den andra dörren var öppen. Nej, det var jag som gick in där. Kommer du? Ja, jag är inne. Det är någon som sjunger här, ja. Ja, det är hon. Jo, det står get in dacha. Så jo, det är en dacha, Elmo. Frågan är om vi faktiskt inte ska ställa bilen här och gå in där och loota först. Jo, det kan vi. Frågan är bara om någon har varit här eller är här. Det är alltid frågan. Nu kommer Alma snart skrika bara haha, ni är dåliga. Checkar vi taket då. Jag går in i andra huset. Nej, här var ingenting användbart. Här verkar som att någon har varit här för att så här är väldigt clean pickat. Jag vet inte, energidryck i alla fall. Bättre än inget. Åh, här ligger det två medkits. Och en car. Jag kan ta caren. Så ta slipper car. Jag M16, för jag hatar det jävla vapnet. Det är inte trevligt, det är därför jag kör med umpen nu. Nej, det är inte som det är efter, Alma. Det är fördröjning för att det ska
Där är 120 kulor till dig i alla fall. Det är för att du inte ska... För att folk inte ska kunna gå in och jaga fast i dig, så därför har du alltid en fördröjning. Men då fick jag en snap, gick inte att skicka. Jag förutspår att det kommer komma någonstans på hospital, så vi sticker dit. Eller berget här då. Det är nog rätt stor risk att den kommer att locka sig på det berget. Ja. Det är inte omöjligt. Skott till höger. Lulis, inte en jävla avgång. Jag är snart död. Kul. Jag med. Vi sticker in här i detta och... Stäng dörren, fort som fan. Har du ett medkit? Nej, jag har bara painkillers och bandage. Ja, jag gör ett medkit. Så fort jag... Fast att vi har inga scopes, vi har bara iron sights. Ja, jag har red dot här. Vad sa du, Elmo? Så jobbigt läge. Men då har ju huset där borta, jag såg deras motorcykel parkerad bredvid. Ja, jag säger en på kullen. Wow! Det är rätt nära. Oh, de sköt sönder våra däck. Jag försöker hitta var fan de är. Shiny, shiny Elmo, eller vad sa du? Shiny, shiny. Jag tror det är en shiny Elmo. Det värsta är att de kommer börja springa till oss. Ja. Oh. Nu hade det varit bra med ett skop. Okej, de är 75, såg jag en bakom stenen där. Nu ser jag inte den. Jag vill helst inte skjuta dig i nacken. Säger han. Du skjuter dem på ett annat lag eller också? Jag hörde inte vad du sa, Alma. Du frågade om vi kunde döda varandra. Ja, det kan vi. Men vi vill inte. Robinson, men vi vill inte. Där springer en till där ute nu. Åh, träff! Nice. Han springer in mot huset. Vad sa du, Alma? Alma sa precis att hade hon varit du så hade hon dödat mig. Okej. Okay. Snäll flickvän jag har, va? Ja. Väldigt kärleksfull. Otroligt. Robin, jag sticker runt upp på ovanvåningen. Håll du kvar där nere. Ja, okej. Okay. Okay. Så håller du fönstret där jag stod.
Alltså du, jag har fått en bunke skott i huvudet. Min hjälm är nästan helt nere. För nu är vi två stycken som håller ut genom detta fönstret, nämligen. Ja, åt det hållet. Och de kommer på vägen här nu, säger han. Var? Där, jag ser han. Wow, han en träff. Hans kompis skjuter ifrån någon annan fönster. Ah! Kuk! Är de inne? Nej. Det lät nästan av mig. Nej. Dörren har inte öppnat. Han är bara väldigt nära. Okay. Är det du som springer under? Ja, men han flashat mig så jag ser ingenting. Aj, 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 aj! Han kastade in en nade på mig. Ja, ah, där dog jag. Han står och kastar in granater. Han är utanför dig, Robin. Ja. Där han kom in. Han stod bakom och kastade in granater genom fönstret tills jag var död. Hur fan plankar oss? Vilket måste vara ett annat. De var lag. Mer än två. Den ene sprang runt trädet när vi fokuserade på den andra. Hmm. Ja, börjar på pissa. Aj. Det där gjorde de bra. Robin! Yes. Ruben! Yeah, that's me. Är det du? Är det säker? Hyfsat. Alltså, vad är det du och jag som tittar? Ja, jag tror det. Nej, två tittare, det är el. Tittar du, Alma? Då är det Alma och du. Jag sa, då är det Alma och Robin. Robin? Du och Robin? Jag tittar, ja. Inte ens mitt fan. Fan vad du är fan va? Tittar hon på livestreamingen eller? Nej, hon har den igång men hon tittar inte. Men det är ju ganska illa. Hon ska ju liksom vara mitt största fan och hon bara nope. Ja,
ser konstigt ut. Vad ful du är, Robin. Ena öga är utsprängt. Var tror vi att cirkeln kommer hamna? Det är en bra fråga varje gång. Ja, ingen aning. Jaja, vi satsar stor fight direkt. Jag tror cirkeln kommer hamna till hållet. Går det så går det. Det var inte det vi ville höra. Du, vilken sida tar vi? Någonstans. Här är fullt av lägenhetshus och grejer. Jag funderar på om vi inte skulle ta ett lägenhetshus. Ja. Men det kan hända att det är fler som tänker samma sak, så att... Jag såg någon i alla fall här. Vid mig. Ja, jag är inte höger om jag också. Två. Jag sa minst. Två! Prova med typ 20. Ja, det var rätt många där, ja. Rätt många, Robin. Rätt många är en underdrift. Måste vara positiva. Jag hittar en mikrousi. Jag hittar en pistol. Jag knockade han. Knockade du han? Jag trodde det var jag som lyckades knocka. Han fick ett skott på mig och jag dog nästan. Jag dödade han. Good shit. Good shit. Han med en pistol, vet du. Ja, jag hade en mikro-Uzi utan sikte. Ja, du kan inte sätta på sikte på någon, tror jag. Eller? Nej. Ja, oh, good shit, good shit. Mm. Starta off rundan med en kill. Det är så det ska gå till. Absolut. Kanske skulle ladda om min Uzi så jag är beredd om det kommer någon mer. Ladda min hagelbisa. Ja, oh, hans kompis lär ju vara arg på oss nu. Nej, tror du? Jag är rätt säker på att han kommer att vara snorförbannad. Tror han vill ha revenge, alltså. Ja. Alltså, jag hör någon i mitt hus eller huset bredvid, jag vet inte. Ja, det kan vara jag. Det är väl tre väst. Åh, det var han här inne! Fuck! Att du inte ens är beredd! För att det kan existera människor. Jo, man överraskar mig. Kan det vara så att jag kan säga det här? Japp, jag säger ja. Kom igen, visa dig en gång till, Hora. Ja, men snälla någon, varför visar du det inte? Jag tror han vill dö. Eller hur? Jag tror också det. Han ja. Såg väldigt så här, jag vill dö-aktigt. Ja. Jag äter lite mer snus, jag är tillbaka strax.
jag känner bara säga sån. Okej, Robin är inte här, kom jag precis på. Nej, Robin han var ju inte kvar. Han skulle hämta snus. Vad fan är det för fel på det jävla ekoksiktet? Det går inte att träffa med det.
Alltså, du dog. Ja, jag använde ett ACOG men det gick inte att träffa med. Ja, okej. Jag har inte haft en enda frame drop på 52 minuter. På streamen, det vill säga. Nej, vad sa du? Ska vi köra lite Battlefield istället? Ja, det kan jag göra. Något som är lite mer förlåtande, liksom. Jajamän.
Munition für dich! Danke, Kumpel! We have taken objective Edward. Oh.
Vem gör det där? Nej, du. Upp, flyga. Det är inget fel. Ja, men då när jag hittar PlayerUnknown först. Det var den första av dem som...
lost objective Duff. Det var en sniper på, tror jag. Ja, jag skojar. Nej! Han var en bomb. Oj, jävlar. Ja. Den kände jag av. Okej, uppdrag typ. Ja, typ som detta jag får men nu ska jag få 50 sammanlagda kills med detta vapnet. Mm. Och 75 team. Vad är munition? Okej, jag får kolla på det då. Jag såg inte vad som är uppdrag eller sånt. Ja, men de är i vapnet. Jaha. We have taken objective Charlie. Objective.
6 open koala. Jag är lite av en gång. Ja. Och flera flickor med lite. Och det är lite snyper. Kill them dead. What a kill here! We have lost objective Edward. Have I seen fellow? Scheiße. Yes, man, it's on. Hi. Thank you.
We have lost objective Edward. Det är alla med dörrarna. Försöker flanka oss. Ja, han lyckades ju. Nu är ju en kille bakom muren. Ser i masken när man tar upp en gasmask. Ja, så han är med mig där jag dog nu.
Dog också samtidigt. Nej. Alltså vad fan? Att vi inte har haft ihjäl han i nu så! Alltså! Hur spottar man nu? Q. Q. Du siktar på dem och trycker Q. Japp. Då ska jag börja göra det. Jag tror för att 20 XP per spottbon. Ja, så här person som dör som du spottar. Mm. Ja, man gör så att de andra i laget kan se dem. Ja, precis. På engelska heter det spot. Aj, men. Det vet jag. Markera! Att du inte är med. Men på helvete! Oh crap, där var det någon, ja. Ja, det ligger rätt okej på listan ändå. Femma. Dött lite väl många gånger, det känns. Åh fan, det är ju riktigt nice. Kusten har Viper. Åh, där är den. Ska jag vara med? Ja, det var någon som skrev så. Det var inte skrev portionsnus redfuck. Redfuck? Vad menar du med det? Redfuck. Jag vet inte vad de menar.
Ja, så det är bra. Jag kommer ju fram fyra ju då. Släpper han till ens. Yeah, vårt blev bäst. Och vi låg ju typ 1, 2, 3, 4. Eller? Etta, tvåa, fyra, sexa, så kom jag på 14 plats. Men jag försökte såhär counter-snipe, det gick inte så bra. Ja. Du skår. Jag träffade. Du är väl snart upp med dig. We have lost objective Charlie.
We have lost objective Charlie. We have taken objective butter. Oh! Du skulle sett denna, Robin. Hur det var en kille som spanade. Precis när han spanade har jag siktet ovanför och bara smack mitt i pannan. Headshot nummer två. Jag tror de börjar bli trötta på att spana på E nu. Oh, där var det en igen. Ja, men det var bra. Nej! Skojar du? Jävla hagel. Losing objective Duff. We have taken objective Freddy. Jag har tagit 3 kills med pistol nu. Oh, wow. Ah, fan, fjärde fick jag nästan. Han har 32 HP när han fick ihjäl mig. Nej, jag vet. Det är därför jag spelar Battlefield. För jag kan hoppa ur när som helst. Lite av en snackarbana, va? Men för din del satsa på en först och levla. Till slut får du ju de DMR-erna med scope på medic. We have taken objective. Snubbar.
mig på kik. Chansen då. Arre, skojar med mig, hur kunde han se mig därifrån? Fuck you. Nej, han dog med mig. Räkna lugnt. Jag säger det rätt då. Hjälp, det där kan jag inte hjälpa. Åh, jävlar. Alltså, jag ser ingenting i dimman. Första. Va? Åh, det kommer in en tank här. Ja. We have lost objective air. Tillåt tre stycken, det är jättebra. Jag måste ändra det skopet, alltså 6x är för mycket kan jag berätta för dig. Ja. Minsta är 5. Vi snackar verkligen long range sniper. Det kan man nämna sig. Och så den här dimman hjälper inte till kan jag lova dig. Jag försökte kniva han, jag kommer inte fram. Upper hand.
halfway there. We have taken objective Charlie. We have lost objective Butter. We have lost objective Freddy. We have lost objective Charlie. Eller hur? Jag dör på ett skott, men han tål typ tre skott rakt på magen. We have taken objective Freddy. We have lost objective Edward. Vad det där var bakifrån när det gjorde ont? Vad använder de för vapen och kan one-shota mig på nära håll så? Hagel. Det är lite något hagelaktigt jag har som är. Känns det blir fuskigt alltså. Nedanför mig. We are losing objective death. Nej, jag kommer behöva gå när som, Robin. Vad sa du? Jag kommer behöva gå när som. Ja, samma här, faktiskt.
Alltså jag kan ju fan inte ens se till andra sidan. Det känns som att det blir tjockare din man för mig. Jag ser bara bli trött på tanken. Jag tycker att dimman borde lägga sig sånt. We have taken objective Dove. Okay. Yes, this is a center.